Ja, men jag tänker att du kör på Grandpa eller Sunday. Nej, men jag tänker Weasel. What you doing? I'm doing a phantom picture. A phantom picture? I fucking awesome. En Johan. Jag är trött idag. Är du trött idag? Jag har ju något att frukta för. Varför är du trött idag? För klockan är snart 10. Det är ju fan eftermiddag nästan. Ja, det är för vanligt folk. Vi gick upp 7:30. Kvart i 8 kanske. Ja. Vi går loss 3:30. Ja. Hur fångar vi ljud i den här filmen? Vi fångar ljud så som att vi har ett skärp. Det vi sätter den här på, zoomen. Som sitter upp och ner så kan jag se här på skärmen vad vi spelar in. Och när vi spelar in. Och sen får jag knäppa den runt med här. Så här. Kan jag göra vänster. Något sånt här. Kommer den här. Så. Och sen bara. Och då har jag den. Här ser inte så snyggt ut men det funkar skitbra. Och sen så har vi två olika kablar som går in i ljudgrejen här. Vi har de här hörlurarna som går in i den här. Här, så jag kan höra vad fan jag spelar in för någonting. Vi har nu fått leverans. Från Cyberphoto. Vi har ju en Cyberphoto! Våran slutscen. Nej, alltså näsor går ju inte att måla. Våran slutscen, där ska de rusta upp. Och då har vi beställt en SWAT väst. En svart väst? Den ska vara rätt high quality tydligen så att det... Hallå, nu målar man näsor. Ska jag bara måla en vanlig näsa? Vill du öppna? Får jag öppna den? Ja. Ja, jag har Edge. Jag, kan, jag har 3 puppar nu, men ingen tredje. Mm. Så hur vill jag ha? Chaleco Time! Åh, oh, nice. Chaleco Tactico con holster pistola. Jag ska säga att den här produktionen behöver vi fan aldrig bra väder. Vi har aldrig bra väder. Filmar man filmen Stanley Pictures, ja men då blir det dåligt väder, så är det bara. Den dagen vi kommer säga att vi ska filma, ja men då blir det dåligt väder. Så breder det på slask och det kommer vara blött och det kommer bli kallt. Det kommer bli långdraget för ibland har vi inte någon aning om vad vi håller på med. Det är därför vi har döpt det till Sunlight Pictures. Sunlight, ni vet att vi aldrig får någon jävla... Vi får aldrig... Vi får drömma om det. Ni får drömma om det. Vi får drömma. Men det blir alltid en film i slutet och den oftast kanske blir den bra typ. Oftast kanske typ blir den kanske bra. Ja, kanske ofta. Vi ska få hålla upp. Har vi någon tejp med? Ja, vi ska få nästa. Kanske borde gå och fixa det. Eller borde gå och jobba på din mustasch. Alltså, jag vill inte ha den färdig innan jag så jävla tidigt heller, för då försvinner limmet under tiden. Den lossar ju! Där har vi det. Gud vad fan! Nej, men jag... Säg! Är det jobbigt? Ja, det är det. Är det lite så stort? Ja. Är det? Ja. Nej. Jo. Min dag. Min soft är. Det är klart.